förhållandsrolskar hela jävla veckan. Har du gått med i gruppen på Facebook? Poängs gruppen till Finland. Jag har inte Facebook. Nej, poängs är på helvete, för vi vill vara utan den jävla mögen. Det är ett jävla hemligt. Och så skickar vi Skåne till Danmark, för då är Michel och vinner vi VM i fotboll. Ja, precis. Då har vi Zlatan. Så alltså, du skulle filma om vad som vet. Ja, jo. Sen att de får ligga eller inte, det är det. Nej, det får jag ändå. Nej, för oss. Det är min lägenhet, hoppas jag. Vi fick balkongen, så. Nej, ni får trapphuset. Nej, balkongen, vad fan? Nej, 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 vänta. Jag måste ringa. Nej, alltså, vi, nej. Då måste vi fixa någon vi kan ligga med då. Vi kan inte bara stå här och ställa några jävla idioter. Vi måste också ligga! Ja, det är ni. Hon är ledig. Jag har fräckt. Kan du ligga då? Kan du ligga? Jag har fräckt. Ja, kan du ligga då? Säg bara ja. Det är ja. Galt. Jag har fräckt. Fixa på tåget så har fräckt bort. Har du sett få stämma 10 gånger på 10 gånger gratis? Ja, Fredrik Röd, jävla ståkulmar. Jag pallar på Nordrutska. Men jag är inte Stockholm. Ja, du måste ge 5 Viagra, så du fan. En sak ska du vara säker om. En sak ska du vara säker om. De mobbar inte till man utser. Hon är Nordrutska. Ja, men det förstår jag. Att ni mobbar henne alltså. Elisabeth, nu vill jag åka hem. Nej, säg inte det, för nu är det för tyst. Vad kan vi säga då? Amä. Kvinnor. Du sa fel. Au! Vad jävla är det, för helvete? Tack, Andy, still. Ska du rynka till detta? Ja. Det är min från hundra. Ja, men jag glömde min spray hemma. Jag köpte den på jobbet. Yes, så ja! Ja, sa vi nu, ja. Din säger han gärna. Jag är inte ens med vad du säger, men jag är inte bra. Vill du vara gärna? Nej. Nej. Ja, då är det lust. Som vanligt. Det är inte jävligt. Jag säger skänk. Du har gått till Finland. Ja, men jag är ingen riktig stockholmare. Nej, men skänk. Nej, och vad är det då? Ja, men du är ingen skåning heller. Nej, jag är blandning. En blandning mellan hemskjort och livet. Ja, okej, va? Nej. Nej, det var. Diffare. Då hade du åkt ut. Diffare. Är du Djurgårdsbögen? Ja. Men så är ingen bög. Och vänta, där är en så till. Håller jag. Bög, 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 bög
Slicka mitt finger. Nej, aldrig. Nej, det var så. Men, nu är det. Sluta, det finns idén. Bara lägga ner.